En person har alltså anhållits misstänkt för bränderna i Lövgärdet häromdagen. Och i natt kom nya larm om skadegörelse och brandförsök. Men polisen ser med förvåning på de senaste händelserna. För sommaren har varit lugnare än vanligt i området. Personalen på Vättlestugan vid friluftsområdet Vättlefjäll fick ägna dagen åt att vädra och skaka bort glasbritter och rester från brandsläckaren. I morse så kastades ett föremål in genom den här rutan, troligtvis för att försöka tända eld på stugan. Men är då detta en fortsättning på det som inträffade natten mot måndag? Ja, det kan ju vara en fortsättning, men det vet vi inte. Utredningsbiten får visa detta. Vi håller ju på för fullt nu med att dels hämtar vi in folk, vi håller på att förhör folk, vi tar vittnesuppgifter. Det var natten till igår aktivitetshuset Eklövet. En bil och två skolor eldhärjades i Lövgärdet. I Angered arbetar polis, stadsdelsnämnd och skola sedan länge gemensamt med en rad förebyggande och uppsökande verksamheter. Här handlar det om att bryta den status många ungdomar får genom kriminaliteten. Arbetet går ut på att vi ska skapa relationer med ungdomar tillsammans med bland annat skola och sociala. Vi ska upptäcka ungdomar i tid att hjälpa dem här fram i samhället. Kan man betrakta det arbetet som ett misslyckande när sånt här händer ändå? Nej, tvärtom. Vi jobbar ju långsiktigt tillsammans med kommun och skola och sociala just med att uppsöka en verksamhet med ungdomar. Mina kollegor i ungdomsenheten jobbar med att skapa relationer till ungdomar. Och man tittar i normalfallet så är det lugnt i stadsdelen. Det är inte visst inträffade brott, men vi har en bra relation ute i området. Eshak Kia är den som politiskt är ytterst ansvarig för Gunnareds stadsdelsnämnd. Han ser allvarligt på den senaste tidens händelser, men jag tycker inte det ska förta de tecken som finns på en just nu mycket positiv utveckling av den här delen av Göteborg. Det som har hänt det är negativt, självklart, men det är bara en del av verkligheten. Jag ska nämna här, Angered kulturskolan utmärktes förra året 2006 och landets bästa kulturskolan. Det är bara ett exempel. Och jag sa det, antal placeringar har gått ner. Och allting pekar, jag menar alla de indikationer pekar på rätt håll, men ändå det händer saker och ting. Vi ska se till att de ungar får någonstans att ta vägen, att inte hamna på sneda vägar.